Hej och välkommen till uh, min kanal. Det är jag som heter Nick Agriam. Eh, ja då, eh, hur kom tanken? Eh, hur föddes tanken? Eh, jag har läst alla mina... Eh, när jag kom till Sverige så har jag läst alla mina eh, matematikkurser och andra kurser genom flexibelt lärande. Då och på distans så eh, jag hade den tanken att jag skulle vilja göra det också. Och eh, ja, sedan 2011 så öppnade jag den här kanalen men det gick till och från sådär. Eh, jag provade olika men det gick inte som jag ville. Så, eh, och sen så fick jag några tips från andra youtubers också då lärare som började göra Youtube-kanal också. Det här är min Youtube-kanal eh, som ni ser nu. Det här är min environment om man säger så. Eh, hur ska jag tänka här är att det är så, så rörigt med med uh, youtube så Om man läser matte 2a så kan man se alla mina genomgångar först, det här är upplägget. Där, genomgångarna först och sen alla uppgifterna. Så om man tittar, visa mer där då. Så kan ni se att jag har för matte 2a, så genomgångarna där, så har jag eh, 11.04 till och med. Eh, jag har 13 till där, så kommer ni till 9 där. Så kommer ni alla där. Så det här är hela kapitel. Matte 2a, kapitel 1. Till och med det sista är blandade övningar. Eh, och Det ska jag göra. Det nästa som kommer hit sen då är kapitel 2, genomgångar. Så ibland kanske det är det lite svårt att och hantera det. Så om ni kanske kan göra det, ni kan försöka eh, skriva vad ni vill, till exempel blandade övningar. Jag har glömt att säga att, ni, att jag gör också andra videor, matematik 2b, matematik 2bc och matematik 2c tänker jag göra, matematik 2a då och ännu mer senare. Så kan man ha matematik 2b Men om man scrollar här så får man 2a. Så jag vet inte, det beror på kanske att jag har gjort matte 2b först innan matte 2a. Så kanske det. Men till exempel, löser ni en så, eller uppgift så fastnade ni i till exempel 1226. Så kommer bara de som har 1226 att göra. Så här är den 1226 nu då. Så klickar man det, då hittar man. Men det enklaste tycker jag är att trycka här, sök uppgifterna här så kommer man till min eh, hemsida. Så har jag matematik 5000 där så har jag, om du läser matte 2a, 2b eller 2vux, 2 bbvux bcvux till exempel jag klickar där och jag har kapitel 1 och 2 där nu. Så här är upplägget, genomgångarna här och sen alla som finns här. Så vill man bara titta på genomgångarna så klickar man den här. Så kommer ni tillbaka till min kanal och så får ni de genomgångarna som, som ni vill se. Så jag tycker att det är rätt enklaste. Ja, um, jo, lycka till med era studier.